I förra avsnittet fick ni följa med oss och Lyra upp på land och se oss kämpa för att ta ner vårt roder. Allt detta för att kunna byta våra roderlager inför vår kommande segling över Atlanten. I det här avsnittet fortsätter vi arbetet med bland annat plastjobb, slipning och vardagsbestyr. Vi heter Cecilia och Leo och nu kör vi igång. Vi upptäckte nu när båten står så pass högt över marken att vi hade en spricka i kölen. En något oväntad skada som förmodligen har varit där ett tag. Så vi bestämde oss för att sent på kvällen, när solen gått ner och lämnat den värsta värmen bakom sig, att göra ett försök att plasta igen sprickan. Hallå på er igen! Välkomna tillbaka till båtgården. Arbetet fortsätter här. För er som inte såg senaste avsnittet så kämpade vi ju då med att få ner vårt roder. Vilket vi till slut lyckades med efter många om och men. Det var ju den här bronsskon som Leo kallar det. Som vi inte hade insett behövde också komma ner för att få ner rodret. Men det kom ner till slut och nu är ju projektet då att försöka få nya roderlager tillverkade. Så det är det vi väntar på för att kunna sätta tillbaka rodret upp då. Och förhoppningsvis då så kommer de till oss imorgon eller dagen efter det. Så vi håller oss sysselsatta med annat som ni ser nu. Leo håller på och slipar på våran köl som vi plastade igår kväll, det tror jag att ni såg. Och bogpropellertunneln har vi också spacklat. Det var en spricka där efter att vi körde in i en stock i Italien. Och sen är det givetvis bottenmåla, polera, ja, sådana saker som ska göras också innan vi kan komma tillbaka i vattnet. Men vårt stora jobb är fortfarande det här rodret. Men det ligger lite på is tills vi har fått våra roderlager tillverkade. Så ni får haka på landlivet så länge. Jag ska sätta mig och diska i vår lilla hink. Så att ja, det är ett speciellt liv här. Att det är ett speciellt liv att bo på en båt på land är ingen underdrift. Vi jobbar från tidig morgon till sen kväll och augusti i Grekland är kanske inte den optimala månaden att stå på land. Vi har omkring 40 grader varmt på dagarna och därför får de flesta jobben utföras på morgonen eller kvällen. Vårt plastjobb fram på kölen visade sig inte bli bra alls. Skrovet var fortfarande på tok för varmt, trots att vi hade plastat sent på kvällen för att ha en bättre temperatur. Vi insåg att vi måste göra om jobbet, den här gången tidigt på morgonen istället, när skrovet hunnit kylas av maximalt under natten. Men det är inte så mycket vi kan göra åt nu, mer än att slipa bort gårdagens jobb och förbereda för att göra om och göra rätt. God morgon. Klockan är 5 och nu ska vi plasta. God morgon på er igen. Något senare nu. 9-10. 10:30 kanske till och med. Det gick ju bra i morse där. Mycket bättre än sist. Sova en stund efter det. Och nu ska jag börja med att tvätta skrovet. Så att vi kan sätta igång och polera här de kommande månaderna. Det kommer bli morgonarbete för oss. Det är på tok för varmt för att jobba framförallt på dagen, men på kvällen är skrovet fortfarande så varmt. Vi tror att polermedlet skulle bränna fast. Så att
ja, vi får göra sånt som innehåller vatten, tänkte jag säga. Vi ska jobba på dagarna. Och så här kom våra månader att se ut. Vi gick upp 4:30 och började jobba 5:00. Lite kaffe och frukost för att hålla oss vakna och lite sällskap av allt fler katter som verkade intresserade av vad vi gjorde, men framförallt hungriga på resterna av vår frukost. Åh, jösses hörni. Vänta, är det inzoomat? För det har jag ingen lust med. Nej. Åh, trött. Men det blev väldigt bra. Polering och vaxning hann vi med. Nu är solen på väg upp. Och det börjar redan bli varmt, så vi är glada. Vi måste gå upp vid 5 och göra såna här jobb då. Det blir för varmt sen. Så nu ska vi ta och flytta ställningen till andra sidan då. Så att vi får göra den imorgon bitti. Ja, så en sida hann vi med på en morgon. Och nästa sida imorgon. Och så hoppas vi, idag ska vi ringa till den här mekanikern, kan man kalla det, verkstadsmannen. Och se om han har fått våra delar tillverkade. Vi fick specialbeställa en zinkanod. Och den passade, sa Leo precis, så det var ju goda nyheter. Så ja, arbetet rullar på här, även om det känns som att det går sakta. Och nästa morgon var vi på det igen. Den här gången stod babordssidan på tur.
börjar den här dagen närma sig mot sitt slut. Leo har hållit på här in i det sista för att försöka få loss vår bogpropeller. För att kunna skrapa och greja lite inne i tunneln där. Och nu ska vi faktiskt ta och möta upp med lite vänner på en taverna här. Så att vi har duschat och fräschat till oss. Så det ska bli jättemysigt. Och så har vi fått en liten kattkompis. Och jag matar den med skinka här. Så nu ligger den nedanför trappen och väntar på mer skinka. Och så har den ju en liten kattunge med sig ibland som har brutit benet. Så jag hoppas att den kan läka av skinka och vänlighet. Ska du ha din skinka då? Ja, kom då. Ja, du får ta den. Ja, varsågod. Varsågod på skinkan. Så ja. Gott. Nu åker vi till en taverna. Ses vi imorgon bitti klockan 5 som vanligt. Ja, det är slut där. Men du får imorgon bitti igen. Hej med dig. Och det var inte vilka vänner som helst vi skulle mötas upp med. Vi åkte en bit upp i stan och det var så välkommet att få göra något helt annat. Och på tavernan med den magiska utsikten väntade inga mindre än Erik och Bianca på segelbåten Solvind. Ett mycket kärt återseende. Oj, oj, oj. Jag ska ha skinka då. Alltså så mysigt det var att träffa Erik och Bianca igår. Vi kom fram till det att vi inte träffat dem på vad med getingar. Typ ett år. Så kul att catch up lite grann. Alltså ser ni getingarna? Våran båtgranne är ultragullig trots att vi väcker honom. Fy fan vad med getingar! Så. Trots att vi går upp klockan 5 och polerar skrovet så blir han inte arg. Vi har givetvis pratat med honom. Utan så kommer de istället ner och ger oss kaffe på morgnarna nu. Så det är jäkligt gulligt. Och katten är kvar. Och tog med sig 5 av sina kattungar, eller 4. Så jag har dukat upp med skinkbuffé åt dem den här morgonen. Så ja, livet ombord på båten här på båtgården fortsätter. Och efter ett par dagar ringde vår nya vän Christos. Han hade börjat tillverka våra roderlager och vi var välkomna dit att komma och se på. Christos har en liten mekanisk verkstad i Lefka stad och var oerhört hjälpsam under hela den här processen. Inte nog med att han har fullt upp med massor med olika jobb, han tar dessutom hand om ett helt gäng katter och kattungar, vilket håller honom mer än sysselsatt. Christos har tillverkat våra roderlager i Delrin utifrån våra mått. Det finns alltid en risk att lager kan svälla i vattnet och därför är måtten så oerhört viktiga. Leo och Christos jobbade hårt för att beräkna måtten och hur mycket lagren kan förväntas svälla när vi väl är i vattnet. Veckorna på land blev många och utmanande. Det var varmt, mycket att tänka på och många viktiga jobb vi var tvungna att få klara. Men för att få en paus såg vi till att göra lite utflykter.
Vi följde bland annat med mina föräldrar upp i bergen och han verkligen också njuta av Grekland. De ligger verkligen rakt på vägen. Gud vad många. Shit. Dålig bjälla. Åh gud, ja den. Wow. Det var ledargeten det där. Oj. I nästa vecka är det äntligen dags att sätta tillbaka rodret där det hör hemma. Det vill ni inte missa.